Pernilla Wahlgrens nya besked med Christian. Nu har planerna ändrats när det gäller bröllopet. Det var snart ett år sedan som Pernilla Wahlgren förlovade sig med sin kärlek Christian Bauer. Från början var tanken att de skulle gifta sig i september. Men nu kommer Pernilla med ett nytt bröllopsbesked. När det gäller bröllopet känner jag noll stress, säger hon till Expressen. Den hyllade och älskade artisten Pernilla Wahlgren, 55, hittade sin nya stora kärlek sent i livet. I hennes realityprogram, Wahlgrens värld, fick man se hur hon dejtade Christian Bauer, 57. Sedan dess har det gått fort. Deras relation har visats upp på TV i mer än 2 år, och de är allas favoritpar. Läs mer, Pernilla Wahlgren hånas för sitt utseende, slår tillbaka mot kritiken, jättebra att jag visar mig utan. För ungefär ett år sedan friade Christian till Pernilla under en romantisk middag med familjen, i en fjällstuga i Sälen. Hon sa, efter en del svammel och stress, ja till hans giftermålsförslag. Nu bor de tillsammans i Pernillas nybyggda supervilla på Lidingö utanför Stockholm. Uppmärksammat TV-frieri. Christian Bauers frieri blev uppmärksammat i Wahlgrens värld tidigare den här säsongen. Bland annat var det många som reagerade på att han lät gravera in en ananas på insidan på Pernillas ring. Ananasen är en symbol och en form som är högst närvarande i hennes liv, men kanske inte så pass att hon ville ha den på en förlovningsring. Dessutom var ringen i vitt guld, någonting som hon hatar. Ja, stackarn, fast jag har bytt ut ringen till vanligt guld. Men alltså, vad har jag för tur? Jag har en egen reality-show och så råkar jag träffa en man som friar till mig med en ananasring. Det blir ju bra innehåll helt gratis, säger hon i en längre intervju med Expressen. Hon säger samtidigt att hon älskar honom för att han är så ärlig, genuin och omtänksam. Att han inte tog dissen av ringen som någonting negativt. Istället gladdes han åt det faktum att Pernilla tyckte att det var en kul idé. Han är väldigt söt, för vem som helst annars hade blivit sårad. Inte för att jag bytte ut ringen, mer för att jag låg i en hög på golvet med min dotter och skrattade åt ananasen. Men då säger Krille bara, vad kul att jag kan ge folk något att skratta åt. Och han menar det verkligen. Han har sån självkänsla och är så trygg att han inte blir sur. Det tycker jag är underbart, säger hon. När ska Pernilla och Christian gifta sig? Eftersom de snart varit förlovade i 1 år undrar många när det storslagna bröllopet egentligen ska äga rum. Ursprungsplanen var att de skulle gifta sig redan nu under hösten. Men så blir det inte, hälsar Pernilla. Den första planen var att vi skulle ha gift oss nu i september, men så blev det inte. Fast när det gäller bröllopet känner jag noll stress, säger hon till Expressen. När hon får frågan om det är svårt att planera in något bröllop när hon ska turnera med nya föreställningen, Pernilla Wahlgrens Happy Ending, första avskedsturnén, under våren och sedan leda Allsång på Skansen, i sommar instämmer hon. Det är inte lätt att heta Pernilla Wahlgren, ha ett fullspäckat schema och samtidigt planera ett otroligt uppmärksammat bröllop. Summan av kardemumman är att det fortfarande är högst oklart när bröllopet blir av.